Glimt Värmland presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets Hus. Välkommen till Glimt Värmland. Här är vi på barnmässan 2019 på Racket Center i Karlstad. Och det är 15:e året i rad som de kör den här mässan nu. Det känns ju bra faktiskt. Det är roligt. Varför startade ni från första början? Ja, alltså vi tyckte det saknades någonting. Ja, men en mässa där massa kretsar kring barn och föräldraskap och graviditet och sånt. Och då blev det en barnmässa. Hur har det utvecklats genom åren om du jämför med första 1, 2, 3 åren och nu 15 år senare? Faktiskt är det så att själva grundtanken och alla liksom grundpelarna i barnmässan är kvar. Liksom, och det är rätt fantastiskt att se. Sen har det utvecklats, alltså storleken och antal utställare, besökare, scenprogram och sånt. Men kärnan är verkligen kvar. Det är häftigt. Är det någonting som är nytt för i år? Ja, det är alltid nya utställare, nya program och nya lanseringar och kollektioner och releaser och massa nytt liksom. Varför tycker du att det är viktigt att ha en sån här barnmässa? Alltså jag tycker att det är så himla kul att arrangera också. Så, nej, men sen är det viktigt. Det är ju väldigt viktigt för många företag och föreningar och organisationer att nå ut. Det är ett kul forum att umgås på också och låta barnen uppleva och föräldrarna uppleva och lära sig mycket nytt och lyssna och ja, umgås helt enkelt. Vad har ni för förväntningar på helgen? Nej, men ja, förväntningar. Alltså att folk ska trivas här och jag tycker att det är roligt. Vad tyckte du om föreställningen här då? Bra. Vad var det roligaste? När han sjöng. Tycker du om Madicken? Mm. Kommer du att vilja gå och titta på Madicken i sommar i Mariebergsskogen? Mm. Vad tycker du om teater då? Bra. Brukar du spela teater själv? Lite, men inte så mycket. Vad är det roligaste med att sitta och titta så här då? När de sjunger sa du, men vad mer? Jag tycker att man får titta. Det är kul. Är hon lite tokig, Madicken? Lite. Gör hon lite busiga saker? Mm. Det är roligt. Mm. Föreställningen heter Madicken. Det är Värmlandsteatern som sätter upp den. Och vi har då premiär den 6 juli i Mariebergsskogens på Friluftsteatern där. Vad trevligt. Följer ni Astrid Lindgrens saga direkt eller har ni gjort någon ombearbetning? Nej, utan det kommer vara rakt av. Det är den Madicken som man minns sedan barndomen och som vi även vill föra vidare till dagens generation. Okej, vad trevligt. Vad får ni för respons från folk som är här då? Ja, men det har varit jättepositivt. Vi har ju precis dragit igång nu, men det verkar finnas ett jättestort intresse. Och det var ju helt knökfullt framför scenen, så nej, riktigt kul. Det slår jag mig i backen på och vad det än är får jag veta det ändå. Vad är det du har med dig här idag? Jag har prinsessklänningar som jag har tillverkning av i Indonesien. Det här är mitt varumärke, Minisa. Och jag gör prinsessklänningar med accessoarer. Jag tycker barnen ska leka. Så det här är mjuka, sköna klänningar. Ingenting som kliar eller någonting. Och det är du själv som designar dem? Jag designar. Hur länge har du gjort det? Sen 04. Vad har du för förväntningar på dagen då? Många små prinsessor som springer omkring här på mässan med mina kläder, såklart. Vad tycker ni om barnmässan? Det är jättefint och jättemycket grejer att se. Väldigt bra grejer för föräldrar eller vad man säger till barn. Och...
Oj. På sådär. Så att, det är första gången jag är här. Så att, min syster har varit här tidigare. Trevligt. Ja, än så länge så är det jättebra. Har ni några speciella förväntningar på dagen? Nej, att de ska ha så roligt som möjligt och hitta lite fina grejer. Precis, ni tittar på fina prinsessklänningar här nu. Ja, hon har velat ha en så länge. Så här fanns det massor. Året med Åke, vad är det för någonting? Det är ett år med Åke. Åke är den här filuren som ni ser här. Det är en kalender som är på en och samma sida hela året. Vi märkte det själva, vi har en dotter, jag och min fru, som är 5 år. Och då kommer frågor, du vet, så här. När fyller jag år? Ja, det är till sommaren. Ja. Är det på lördag det, sommaren? Nej, när det är lördag. Det är väldigt svårt. Så vi ritade upp ett år, som skulle se hur långt det var. Och då kom vi på, det var ju jätteroligt och jättesmart. Så vi gjorde ordningen då, den här kalendern som man sätter på väggen. Så kryssar man väl genom dagarna och månaderna och klistrar upp klistermärken när mamma och pappa fyller år eller farmor och mormor. Och får en bättre överblick över år helt enkelt. Okej, så ni har ritat alltihop själva också? Jag illustrerar och min fru sätter ihop det. Så att, ja, vi har gjort det här hemma och haft det riktigt kul. Men också så är det också ganska, den är liksom bra för att man får ett grepp om året. Och då tänker man att om det är roligt så lär man sig. Det märker man ju på allting. Vad får ni för respons från folk här på mässan då? Ja, det är, folk gillar den. Man blir glad av Åke. För han är bara glad. Men också, ja, vad smart och kul, ja, roligt så där. Och det, jag tycker också det är kul eftersom det är som att, tycker det är läskigt att visa det här för folk. Fast ja, men det, så det är lite nyttigt. Hur kom ni fram till namnet Åke? Du vet, ibland så föds ett barn och så säger man så här, det var ingen Peter fast vi hade bestämt att sluta Peter. Utan det var en Lasse. Och nu hade ritat Åke. Så var det en Åke. Jag tyckte det var gött med Åke. Det är inte så många som heter Åke nu för tiden. Vad har ni för förväntningar på mässan nu då? Jag gillar den här mässan. Jag har varit här jättemånga gånger själv. Bara besökt den och sådär. Jag tycker det är väldigt trevligt. Och som jag har barn själv, småbarn också, så passar det mig väldigt kul att hänga här liksom. Och sen när det gäller vår egen kalender så har jag liksom, ja, det är kul att visa upp att vi håller på med det här. Att det kanske någon som är intresserad. Vi kommer från Tiger and Friends och vi har med oss barnkläder upp till 8 år, ekologisk bomull. Hur kom det sig att ni började med detta? Vi tyckte att, ja, men dels har vi ju själva barn då i den här åldern. Och sen tyckte vi att det saknades på marknaden, att det finns liksom, ja, men ganska mycket kläder till lägre pris men kanske inte den toppkvaliteten. Och sen så finns det väldigt mycket schyssta kläder men som ändå är ganska dyra. Så att vi såg ett hål där i mitten, att om man kunde göra kläder med riktigt bra kvalitet och schysst design men till bra priser. Vad härligt, vad är era förväntningar på dagen då? Men det är ju att träffa massor roliga, trevliga, härliga potentiella kunder som vill veta mer om oss. Och sen dansar vi. Ja, en gång till. Och så får vi skaka av oss lite. Högt upp, långt ner. Du står här och det är inte första gången du är här. Vill du berätta lite grann om vad det är ni erbjuder på denna mässan? Ja, vi har ju då snus i barnkläder som vi själva designar och gör mönsterkonstruktion och så här. Och vi har varit här alla år, nästan. Och det är alltid roligt att komma tillbaka. Linda är en fantastisk organisatör, så det tycker vi är skoj. Vad är det roligaste med att vara här på barnmässan i Karlstad? Ja, det är egentligen folket faktiskt. Man får lite input och idéer och nya saker och ting som man kan kanske fundera på och ändra och utveckla med kläderna. Så det är skoj, ja. Ja, precis. Vad tror du är det som uppskattas mest av ert sortiment då? Ja, det som uppskattas mest, det tror jag, det är mönsterna. För de är väldigt roliga, glada och så är det färgglatt och sprakande. Det ska vara enkelt och så är det hög kvalitet till väldigt fina, bra, låga priser, tycker vi. Det låter jättebra. Och ni har rest ända från Malmö för att komma hit till mässan idag.
Ja, det har vi. Ja. Men det var det värt. Man skulle nästan kunna tro att man är i Spanien här, för ni har fantastiskt fint väder. Så att, men det var norrut vi körde. Ja, precis. Vi vill marknadsföra vår barnförsäkring såklart, i huvudsak. Sen vill vi även marknadsföra våra barnkvällar, barnsäkerhetskvällar, som vi har i Torsby, Karlstad, Arvika och Kristinehamn. Vad innebär barnkväll? Det är ett samarbete med Köp Barnvagn och Civilförsvarsförbundet. Där vi går igenom vad man ska tänka på om ett barn sätter i halsen, alltså från 0 till 6 år. Liksom, så att man ska känna sig trygg som förälder då, helt enkelt. Precis. Känner ni att ni får möjlighet att fånga upp många och prata med dem om det här på mässan såna här dagar? Ja, det känner jag absolut. Men just nu är det ju ganska tidigt då, på dagen, men folk verkar intresserade. Varför är det viktigt att ha försäkring på sina barn? Jo, men det är klart att om det händer något, några komplikationer, så kan du ju få ersättning såklart. Så det är ju jätteviktigt att tänka på. Och det räcker ju för det mesta hela livet. Så det är ju första trygga starten, tycker vi då, såklart. Är det många som väljer att försäkra sina barn efter att de har pratat med er här, tror du, idag? Ja, det är förhoppningen. Jag tror det. Jag tror man kan uppmärksamma. Många tänker säkert på det redan, men många gör också inte det. Så att haffa dem helt enkelt. Vi är ett privatägt assistansbolag och som finns bland annat i Karlstad. Vad hoppas ni kunna fånga upp här på barnmässan idag? Vi har sedan vi började vara med här tyckt att det är viktigt att visa att även på en sån här barnmässa finns möjlighet för barn med viss funktionsnedsättning eller alla typer av funktionsnedsättning att komma hit och bli sedda. Och det är lite därför vi är här. Har ni varit här på barnmässan tidigare? Det här är nog femte eller sjätte året vi är med. Mm. Vad får ni för respons när ni är här? Bara positiv. Vi har ju teckningstävling för barna. Vi lottar ut lite fina ägg och sånt här. Så att, och ballonger naturligtvis. Så vi är omtyckta kan man säga av de flesta barn. Varför är du här på barnmässan idag? Vi har Harry och Sigges syrra Rut som ska dansa här idag. Men vi passar på att kika hur det ser ut också. Ja, vad trevligt. Har ni sett något spännande när ni har gått runt här? Ja, men det har vi absolut gjort. Det finns många spännande saker. Sigge tyckte Legot var häftigt. Legohavet där borta. Så att många, många roliga saker. Det förstår jag. Har ni något, förutom dansen, några speciella förväntningar på dagen? Nej, absolut inte. Förutsättningslöst kika hur det ser ut här. Får se hur länge Harry vill vara med. Är ni från Karlstad? Vi är från Karlstad. Mm. Är det första gången ni är på barnmässan? Nej, vi har varit här tidigare och kollat läget, absolut. Vad tycker ni om mässan i år då? Nej, men det verkar bra. Det är ingen jätteskillnad från förra gången jag var här, men det ser bra ut. Trångt men bra. Varför är du här på barnmässan idag? Ja, jag tycker det är roligt att kolla lite vad som finns och lite idéer. Och det är roligt. Vi såg att du provade en bärsele här. Hur kändes det? Ja, förutom att Joel inte ville samarbeta så känns det bra. Har du haft bärsel eller bärsjal innan? Ja, när han var liten så har vi använt det. Känns det som någonting som skulle kunna vara aktuellt för att avlasta? Ja, om han går med på det nu. Jag är bära barncoach. Så att jag coachar föräldrar i att bära barn i bärsjal som jag har på mig här och en bärsel då. Så att vi pratar mycket närhet och bära barn och anknytning och så. Varför är det så viktigt då? Det är viktigt för barnet för att ett barn behöver närhet och kan inte få för mycket närhet. Man kan inte skämma bort ett barn med för mycket närhet. Det är viktigt för utvecklingen för barnet, tryggheten och det främjar amningen. Det bildas faktiskt ett hormon i kroppen som heter oxytocin som är ett må-bra-hormon. Så att det händer väldigt mycket när man bär och det har väldigt många fördelar. Varför är ni här på barnmässan idag?
för att skapa medvetenhet kring teckenspråk. Så att vi utbildar vuxna i att använda sina händer med tecken och kunna säga till sina barn att nu ska vi gå och äta. Då är det äta som man tecknar. Man förstärker det viktigaste ordet i meningen. Varför är det så viktigt? För att barn kan ju kommunicera med sina händer. Det är så många barn som kan vinka redan jättetidigt. Och på samma sätt så kan barn redan från 6 månader teckna äta. Eller andra tecken. Så det är för att man ska kunna förstå varandra snabbare helt enkelt? Ja, barnen kan kommunicera. Barnen kan visa för sin omgivning vad de vill och vad de känner. Och slipper man massa grinigheter och frustration. Exakt. Vad får ni för respons från andra på mässan här? Att förskolan använder det. Många förskolor använder det idag som stöd. Och att de känner ju själva att så här, åh, tänk om jag skulle bara kunna veta ibland vid matbordet varför det blir tallrikar åker i golvet och annat, så är det klart att det underlättar. Ja, men precis. Kommunikation är jätteviktigt. Verkligen. Och sen kommunicera med även barn som har funktionsnedsättningar som använder det, så att alla kan använda det. Ja, vi släpper en barnbok tillsammans. Vi har skrivit som heter Zombien i kombin. En barnbok på rim om en zombie som är ensam och övergivet inte har några vänner kvar. Vad spännande. Och ni har skrivit den här tillsammans? Ja, det har vi gjort. Hur har det gått till? Hur har det sett ut när ni har skrivit? Ja, vi har haft en idé som vi har utgått ifrån. Och sen har vi helt enkelt skrivit tillsammans och vägt rim fram och tillbaka. För boken är ju på rim då. Så att det är väldigt speciellt att jobba tillsammans när man ska skriva på rim också. Det förstår jag. Ni har säkert haft en del kul tillsammans. Det har vi verkligen haft. Särskilt med tanke på att det är värmländska då mot sörmländska när jag kommer från Sörmland. Ja, vad roligt. Vad får ni för respons här på barnmässan då? Än så länge tycker jag var positivt. Folk som tittar igen tycker att det är roligt och sådär. Så att det är väl det vi hoppas på. Väldigt fina bilder och vi har en tredje person inblandad också som gjort bilderna. Så att hon är tyvärr inte här. Men jag tror att folk gillar den. Härligt. Vad har ni för förväntningar på dagen då? Ja, vi hoppas ju att barn kommer att titta i boken och att vi får också respons under den sagostund som vi kommer att ha sen. Vad trevligt. Vill ni berätta någonting mer om boken? Avslöja något mer kanske? Grundstorien är att zombien i kombin, han har inga vänner kvar, han har ätit upp alla sina vänner. Och så får han span på en vampyr som bor i en fyr, föga överraskande, och vill äta upp henne. Men hon bestämmer sig för att hon ska hjälpa honom istället och hitta något annat att äta. Slutar med att de blir vänner och att de lär sig att äta något annat än sina kompisar. Vi har med oss ekologiska leksaker, posters, vattenflaskor. Ja. Vi säljer bara ekologiska grejer. Okej, är det första gången som ni är här på barnmässan? Ja, det är det. Vad hoppas ni får med er utav en sån här dag? Alltså, träffa folk faktiskt. Det är jätteroligt att få träffa kunder och ja, men prata med besökarna och sånt där. Så att, ja, väldigt roligt. Företaget Little Eco. Är det en nystartat företag eller hur länge har ni funnits? Nej, vi har funnits i 4 år snart. Vi har en fysisk butik i Göteborg och finns på webben. littleeco.se. Härligt. Vad får ni för respons generellt sett från föräldrar och så? Att grejerna är finare tror jag än vad man tror att de är. Att allting är väldigt fint. Alltså träleksaker i sig är väldigt vackra. Barnmässan har ju alltid gett pengar till något välgörenhetsändamål. Hur ser det ut med dig i år? Ja, det är självklart. Gör vi det i år också, som alla år. Det är Childhood som tar emot checken på söndag. Så det hoppas vi blir en riktigt fin check till dem. Hur har det sett ut tidigare år? Olika organisationer varje år och naturligtvis, du tänker på summan, hur mycket det har blivit. Det har varierat såklart, liksom, men vi har väl tror jag vårat rekord på 122 000 strax över det. Så att hittills har vi i alla fall klivit över miljonen som barnmässan har överlämnat. Det är ju jättehäftigt, verkligen. Ja, det är det. Det måste ni vara stolta över. Det är vi. Vi jobbar ju för att förhindra att barn utsätts för våld och sexuella övergrepp. Och vi arbetar förebyggande, både i Sverige och ute i världen också. Vi finns i 16 länder. Vad får ni för respons från mässbesökarna? Lite försiktig nyfikenhet tror jag. Jag tror att det är ett tufft ämne att prata om. Våld och sexuella övergrepp är ju kanske ingenting man vill tänka på en sån här dag. Men ja, tystnaden är ju faktiskt förövarens bästa vän. Så att vi tror ju ändå på att det är viktigt att prata om det. Och att man kan prata om det med sina barn innan det händer.
Precis. Har du några tips så där som ni kan generellt dela ut lite grann hur man kan prata med barn om det här? Ja, det är svårt att ge generella tips, men att vara närvarande vuxen och kanske våga fråga och våga också lyssna och stå kvar om man kanske får höra någonting som är obehagligt. Att man vågar visa att man är en trygg vuxen och våga stå kvar och våga lyssna. Om man får höra någonting från ens barn som man blir osäker på, då, vad rekommenderar ni att man gör då? Ja, då ska man ju såklart lyssna först och inte skrämma upp barnet och försöka hålla sig lugn själv. Och beroende på vad det är så får man ju då, är det pågående brott eller någonting som är brottsligt, ska man ju givetvis ta kontakt med polisen. Eller så kan man höra av sig till socialförvaltningen också. Man kan ju också prata med skola, sjuksköterskor och det beror lite grann på vad det är för typ av hemlighet de berättar. Det finns ju bra och dåliga hemligheter och det kan man ju prata med barn om. Att vissa saker måste man berätta och prata om. Ja, men precis. Och för pengarna som ni får in, vad kommer att hända då? Vad kommer ni att göra med det? Ja, de kommer ju gå till olika projekt. Vi stödjer ju cirka 80 projekt runt om i världen som alla syftar till att förebygga att barn utsätts för våld och sexuella övergrepp. Så det kommer gå in i vår projektportfölj till olika saker. Där pengarna behövs bäst. Där de gör mest skillnad. Glimt Värmland presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets Hus.